Lektion 1. Livets möjlighet. Anna. Jag har tänkt på universum på sistone. Med så många stjärnor och planeter, tror du att det kan finnas intelligent liv där ute? Hej John, det är ett fascinerande ämne. Jag tror att möjligheten är ganska stor. Universum är så enormt. Exakt. Med miljarder galaxer verkar det troligt att vi inte är ensamma. Det kan finnas andra varelser där ute. Ja. Det är spännande att tänka på hur olika livsformer kan existera under olika förhållanden. Rätt. Vissa planeter kan ha miljöer som är helt annorlunda än vår. Det öppnar så många möjligheter. Jag undrar vilken typ av teknik de kan ha. Det kan vara långt bortom vår fantasi. Det är en spännande tanke. Tänk om vi kunde kommunicera med dem, vad skulle vi lära oss? Jag tror att vi skulle upptäcka nya perspektiv på livet, vetenskapen och till och med filosofi. Det kan bli revolutionerande. Definitivt. Det skulle utmana vår förståelse av tillvaron och vår plats i universum. Och det kan inspirera oss att ta bättre hand om vår egen planet. Att veta att vi är en del av ett större samhälle i kosmos. Exakt. Sökandet efter utomjordiskt liv uppmuntrar oss att utforska och vara nyfikna på vårt universum. Lektion 2. En enkel fix. Hej Anna, jag har tänkt fråga, hur gick ditt datorproblem? Hej John, det är bra. Lyckades du fixa det? Ja, det var en enkel fix. Jag behövde bara uppdatera programvaran. Det är bra att höra. Ibland är lösningen lättare än vi förväntar oss. Fick du reda på det på egen hand? Det gjorde jag. Jag tittade på några instruktionsvideor på nätet. De hjälpte verkligen till att klargöra vad jag behövde göra. Det är smart. Online-resurser kan vara så värdefulla. Hittade du något annat intressant när du forskade? Faktiskt, ja. Jag lärde mig att optimera min dators prestanda, som att rensa CACHE och hantera startprogram. Det låter nyttigt. Att hålla en dator igång kan spara mycket frustration. Planerar du att göra de förändringarna? Definitivt. Jag vill förbättra hastigheten. Det känns så tillfredsställande när allt går effektivt. Jag håller med. Det är något givande med att underhålla våra enheter. Det är som att ta hand om en bil. Exakt. Regelbundet underhåll kan förlänga deras livslängd. Har du någonsin stött på några tekniska problem som var svåra att lösa? Ja, jag hade en gång problem med min telefon. Det skulle inte laddas ordentligt, och det visade sig vara ett enkelt problem med laddningsporten. Det är en lättnad. Det är otroligt hur små saker kan orsaka stora problem. Lyckades du fixa det själv? Det gjorde jag. Jag behövde bara rengöra porten försiktigt. Det är alltid bra att felsöka innan du söker hjälp. Absolut. Att ta sig tid att undersöka kan leda till snabba lösningar. Lektion 3. Lära tillsammans. God morgon, Anna. Jag läste om Helen Keller och hennes resa med Anne Sullivan. Det är fascinerande.
Hej John, ja. Från det stora huset flyttade läraren och eleven dit under några veckor. Det var här som man lärde Helen det manuella alfabetet. Exakt. Sättet som man kommunicerade med Helen på var banbrytande. Det öppnade upp en värld av möjligheter för henne. Det gjorde det verkligen. Helens beslutsamhet att lära sig trots sina utmaningar är verkligen inspirerande. Kommer du ihåg hur de kommunicerade från början? Ja. Anna använde taktil signering och placerade Helens hand på egen hand för att stava ord. Det var ett så kreativt tillvägagångssätt. Det var det. Och det visar hur viktigt det är att hitta metoder som fungerar för individuella behov. Alla lär sig olika. Absolut. Jag tror att det är en värdefull läxa för undervisning i allmänhet. Skräddarsydda metoder kan göra stor skillnad. Definitivt. Helens berättelse påminner oss om att med rätt stöd kan vem som helst övervinna hinder. Ja. Deras band var avgörande i Helens lärandeprocess. Den belyser vikten av tålamod och uppmuntran i utbildningen. Jag håller med. Det är fantastiskt hur en person kan förändra en annans liv genom engagemang och förståelse. Exakt. Lärarnas inverkan kan vara hela livet och forma inte bara kunskap utan också självförtroende. Lektion 4. Movie Night Snacks. Hej Anna, är vi fortfarande på filmkväll hos dig? Hej John, såklart. Jag tänkte att vi kunde fixa lite snacks innan filmen börjar. Bra idé. Jag tar med mig chips och dopp. Vad mer behöver vi? Kanske lite popcorn. Jag kan göra den fräsch på spisen. Perfekt. Ska vi gå för vanliga popcorn? Eller vill du lägga till lite smak? Låt oss testa karamellpopcorn. Jag har ett jättebra recept på det. Det låter fantastiskt. Jag ska också ta lite godis om någon har en söt tand. Stor. Jag ska få lite läsk och kanske förbereda ett fruktfat för ett hälsosammare alternativ. Fin balans. Vilken film ser vi förresten? Jag tänkte på en komedi. Något lättsamt och roligt. Har du några förslag? Vad sägs om en klassiker som till Grand Budapest Hotel? Det är roligt och visuellt imponerande. Jag älskar den filmen. Det är ett bra val. Tycker du att vi ska inrätta ett mysigt område med filtar och kuddar? Definitivt. Det kommer att göra filmkvällen mer bekväm och rolig. Överens om. Jag kommer också att dämpa belysningen för att ge den en riktig teaterkänsla. Perfekt. Jag tror att vi har allt för en fantastisk filmkväll. Lektion 5. Perfekt väder. Hej Anna, kollade du prognosen? Fint väder i morgon, eller hur? Hej John, ja. Den är perfekt för utomhusaktiviteter. Har du något planerat? Jag tänkte ta en cykeltur längs floden. Hur är det med dig? Det låter kul. Jag funderade på en picknick i parken med några vänner. Bra idé.
Parken kommer att vara vacker med allt solsken. Vad packar du till picknicken? Smörgåsar, färsk frukt och kanske lite limonad. Hur är det med din cykeltur? Går du solo? Jag kanske bjuder in några vänner att gå med mig. Det är alltid roligare med sällskap. San. Finns det några bra stopp längs flodleden? Ja, det finns ett litet café halvvägs där vi kan ta en paus och njuta av utsikten. Det låter perfekt. Efter picknicken kanske jag också tar en promenad nära floden. Du borde. Vinden där är så uppfriskande. Tar du med några spel till picknicken? Ja, jag tar med en frisbee och en kortlek. Enkelt men roligt. Bra val. Det kommer att bli en fantastisk dag att njuta av utomhus. Lektion 6. Konsten att förhandla. Hej Anna, jag har funderat på att förhandla på sistone. Så kan vi komma överens om en rättvis affär då om vi tillmötesgår varandra. Hej John, det låter intressant. Förhandlingar handlar om att hitta en gemensam grund. Vad är ditt perspektiv på det? Jag tror att det är viktigt att närma sig förhandlingar med ett öppet sinne. Att förstå varandras behov är avgörande. Absolut. När båda parter är villiga att kompromissa leder det till bättre resultat. Har du nyligen haft några erfarenheter av förhandling? Ja, jag var tvungen att förhandla om en projektdeadline på jobbet. Jag föreslog en tidslinje som passade både mitt teams arbetsbelastning och kundens förväntningar. Det är ett smart drag. Att balansera intressen kan bygga förtroende. Upplevde du att kunden var mottaglig för dina förslag? Det var det. Genom att visa att jag förstod deras oro nådde vi en ömsesidigt fördelaktig överenskommelse. Det är jättebra. Det är otroligt hur effektiv kommunikation kan förvandla en potentiell konflikt till ett samarbete. Exakt. Jag tror att aktivt lyssnande spelar en viktig roll i denna process. Det visar respekt och uppmuntrar till öppenhet. Definitivt. När människor känner sig hörda är de mer benägna att samarbeta. Har du någonsin stått inför en utmanande förhandling? Ja, en gång var jag tvungen att förhandla om en budgetnedskärning med mitt team. Det var tufft, men vi fokuserade på att prioritera väsentliga utgifter. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att fokusera på prioriteringar kan hjälpa alla att hålla sig i linje. Kom du på kreativa lösningar? Det gjorde vi. Genom att omfördela resurser kreativt lyckades vi behålla vår projektkvalitet utan att överskrida budgeten. Det är imponerande. Den visar hur samarbete kan leda till innovativa lösningar. Förhandlingar handlar inte bara om kompromisser, det handlar också om kreativitet. Absolut. De bästa resultaten kommer ofta från kollaborativ brainstormning. Lektion 7. Samarbetets kraft. God morgon, Anna. Jag läste om kreativitet i lagarbete. Kan du ge exempel på hur samarbete förbättrade resultat i projekt? Hej John, det är ett fascinerande ämne. Samarbete leder ofta till innovativa lösningar eftersom olika perspektiv är inblandade. Exakt. Till exempel, i ett projekt jag arbetade med,
kombinerade vi idéer från marknadsföring och ingenjörskonst, vilket resulterade i en mer användarvänlig produkt. Det är ett bra exempel. När olika avdelningar arbetar tillsammans kan de hantera olika aspekter av ett problem mer effektivt. Ja. Jag tror att brainstormning är nyckeln. De låter alla bidra, vilket ofta väcker nya idéer. Absolut. Jag deltog en gång i en workshop där vi använde designtänkande för att lösa en samhällsfråga. Samarbetet var otroligt. Det låter intressant. Hur fungerade det? Vi bildade små grupper för att brainstorma lösningar och varje grupp presenterade sina idéer. Det ledde till en hybridlösning som innehöll de bästa delarna från varje förslag. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det är fantastiskt hur samarbete kan öka kreativiteten. Har du märkt några utmaningar under processen? Ja, till en början var det olika åsikter. Men genom att uppmuntra till öppen dialog kunde vi lösa konflikter och fokusera på gemensamma mål. Det är en värdefull lärdom. Öppen kommunikation är avgörande i samverkan. Det främjar en miljö där alla känner sig värdefulla. Exakt. När människor känner sig trygga att uttrycka sina tankar uppmuntrar det till mer kreativa bidrag. Jag tror att det är därför samarbete är så kraftfullt. Det förbättrar inte bara resultaten utan stärker också relationerna inom teamen. Lektion 1. Lost and Found Adventures. Hej Anna, jag hade en riktigt upplevelse på hotellet förra helgen. Jag har tappat bort min jacka. Hej Johan, det är tråkigt. Vad gjorde du? Jag gick till hotellets avdelning för hittade och beskrev min jacka. De var verkligen hjälpsamma. Det är bra att höra. Hade de många saker där? Ja, de hade en överraskande mängd borttappade föremål, från paraplyer till kameror. Mångfalden av produkter är imponerande. Wow. Det måste ha varit intressant att se vad folk lämnar efter sig. Hittade du din jacka? Ja, tack och lov. Den hängde på ett ställ och väntade bara på mig. Jag var så lättad. Jag kan tänka mig. Det är alltid lite stressigt när man förlorar något värdefullt. Hur kände du när du hittade den? Jag kände en enorm våg av lättnad. Det är otroligt hur något så enkelt som en jacka kan ge så mycket komfort. Definitivt. Personliga föremål har ofta sentimentalt värde. Vad mer såg du i det förlorade och upphittade? Det fanns några riktigt unika föremål, som en vintagekamera och ett par solglasögon. Jag undrar över berättelserna bakom dem. Det är spännande. Varje föremål har förmodligen sin egen resa. Det får dig att tänka på hur glömska människor kan vara på resor. Exakt. Att resa kan ibland vara kaotiskt. Har du någonsin tappat något på resan? Ja, jag lämnade en gång min telefon på en restaurang. Som tur var hittade personalen det och förvarade det säkert tills jag kom tillbaka. Det är en lättnad. Det är trevligt att veta att det finns snälla människor som ser upp till andra. Absolut. Små snälla handlingar kan göra stor skillnad när du känner dig stressad. Säkert.
Jag tror att det är viktigt att uppskatta dessa ögonblick. De påminner oss om att människor kan vara riktigt hjälpsamma. Lektion 9. Shopping för variation. God morgon, Anna. Jag har precis besökt en ny butik i centrum och utbudet av produkter är också imponerande. Hej John. Det låter spännande. Vad hade de för produkter? De hade allt från gourmetmat till handgjort hantverk. Det var som en skattkammare. Wow. Jag älskar butiker som erbjuder unika varor. Hittade du något du gillade? Ja, jag köpte lite hantverksgod choklad och en vacker handvävd halsduk. Det är underbart. Att stödja lokala hantverkare är så viktigt. Fick du träffa någon av skaparna? Det gjorde jag. Butiksägaren presenterade mig för några hantverkare och de delade med sig av sina berättelser. Det gav en personlig touch till shoppingupplevelsen. Det är fantastiskt. Att känna till historien bakom en produkt gör den ännu mer speciell. Vad inspirerade dig att besöka den butiken? Jag hörde talas om det från en vän som gormade om deras val. Jag ville utforska och hitta unika presenter. Det är en bra anledning. Det är alltid trevligt att ge omtänksamma presenter som sticker ut. Vad tycker du är en bra present? Jag tror att en bra present speglar mottagarens personlighet och intressen. Det visar att du har tänkt på det. Absolut. Personalisering kan göra en gåva mycket mer meningsfull. Har du någonsin fått en gåva som verkligen berört dig? Ja, min vän gav mig en gång en bok som jag hade nämnt att jag ville läsa. Det kändes väldigt omtänksamt. Det är härligt. Det är de där små gesterna som visar hur väl vi känner varandra. Exakt. Att shoppa för variation kan leda till att upptäcka fantastiska fynd och skapa meningsfulla kontakter. Lektion 10. Budgeteringsutmaningar. Hej Anna, jag ville diskutera det kommande projektet. Jag har några reservationer angående budgeten. Hej John, det hade jag väntat mig. Vilka specifika bekymmer har du? Jo, jag tror att vi måste avsätta mer medel för marknadsföring. Om vi vill nå våra mål är det avgörande. Jag håller med. Marknadsföring är avgörande för synlighet. Låt oss gå igenom den nuvarande budgeten och se vad vi kan göra justeringar. Det låter bra. Jag anser också att vi bör avsätta lite pengar för oväntade utgifter. Det är alltid klokt att ha en buffert. Absolut. Beredskapsfonder kan rädda oss från potentiella fallgropar. Har du funderat på hur mycket vi kan behöva för det? Jag tror att runt 15% av den totala budgeten skulle vara rimligt. Det ger oss tillräckligt med flexibilitet utan överutgifter. Det är vettigt. Vi kan också identifiera områden där vi kan sänka kostnaderna utan att påverka kvaliteten. Ja. Vi kanske till exempel kan använda mer digital marknadsföring istället för traditionella metoder, vilket kan vara dyrare. Bra idé. Digitala plattformar ger ofta bättre inriktning och kan ge högre avkastning på investeringen. Exakt. Dessutom kan vi enklare mäta effektiviteten av våra kampanjer. Har du sett några framgångsrika kampanjer nyligen? Jag har.
Ett lokalt varumärke lanserade en social mediekampanj som blev viral. Deras engagemang sköt i höjden och det kostade dem mycket mindre än traditionell reklam. Det är inspirerande. Det visar hur kreativitet i budgetering kan leda till imponerande resultat. Låt oss brainstorma några idéer för vår egen kampanj. Definitivt. Jag tror att vi kan utnyttja användargenererat innehåll för att öka vår räckvidd. Det är autentiskt och resonerar bra med publiken. Jag älskar den idén. Att engagera vår publik direkt kan främja en känsla av gemenskap kring vårt varumärke. Lektion 11. Snackbrandkompetition. God morgon, Anna. Jag läste om snacksmärken och jag tyckte att det var intressant att Lay's Potato Chips är det mest populära märket. Hej John, verkligen. Det är fascinerande. Vad gör Lay's så framgångsrika jämfört med andra? Tja, jag tror att deras variation av smaker tilltalar en bred publik. De tillgodoser olika smaker, vilket håller kunderna intresserade. Det är sant. Variation är nyckeln i snacksbranschen. Vilken är din favoritsmak? Jag älskar den klassiska saltade smaken, men jag njuter också av deras gräddfil och lök. Hur är det med dig? Jag är ett stort fan av grillsmaken. Den har precis rätt mängd sötma och krydda. Mums. Jag märkte att Doritos och Ruffles följer Lay's popularitet. Vad tror du skiljer dem åt? Doritos har den där unika krunken och djärva smaker som verkligen sticker ut. Deras marknadsföringskampanjer är också ganska minnesvärda. Definitivt. Och Ruffles har den där tjocka konsistensen, vilket gör den perfekta för doppning. De har verkligen sin nisch. Exakt. Det är intressant hur varje varumärke har skapat sin marknad. Tycker du att varumärken bör förnya sina smaker regelbundet? Ja, jag tror att det kan hålla varumärket relevant. Smaker i begränsad upplaga skapar ofta spänning och driver försäljningen. Absolut. Det uppmuntrar kunder att prova något nytt och dela med sig av sina erfarenheter. Sociala medier spelar en stor roll i det också. Säkert. Folk älskar att göra inlägg om nya smaker, vilket hjälper till i mun-till-mun-marknadsföring. Det är en win-win för varumärken och konsumenter. Lektion 12. Hitta avkoppling. Hej Anna, jag har försökt förbättra min sömnkvalitet på sistone. Det hjälper verkligen att ha lite stillestånd innan du går och lägger dig. Hej John, det är en bra idé. Har du testat meditation som en del av din läggdagsrutin? Ja, det har jag. Det lugnar verkligen mitt sinne och förbereder mig för sömn. Jag tycker att det gör en enorm skillnad. Jag håller helt med. Meditation kan hjälpa till att rensa dina tankar. Vilken typ av meditation utövar du? Jag brukar göra guidad meditation. Det är skönt att ha någon som leder mig genom processen. Det håller mig fokuserad. Det låter avkopplande. Jag har provat mindfulness-meditation, där jag fokuserar på min andning. Det är enkelt men väldigt effektivt. Mindfulness är fantastiskt. Det tar dig verkligen in i nuet. Har du märkt några förändringar sedan du började? Definitivt. Jag känner mig mindre orolig och mer centrerad. Det är lättare att hantera stress hela dagen.
Det är underbart. Jag tror att utveckla en lugnande nattrutin verkligen kan förbättra vårt övergripande välbefinnande. Absolut. Jag gillar också att läsa innan jag lägger mig. Det hjälper till att distrahera mitt sinne från dagliga bekymmer. Det är en bra strategi. Vilka typer av böcker tycker du om? Jag älskar fiktion, speciellt fantasy. Det gör att jag kan fly in i olika världar innan jag somnar. Det låter förtrollande. Jag föredrar facklitteratur, särskilt böcker om självförbättring. De inspirerar mig. Det är bra val. Det är fantastiskt hur läsning kan vara både avslappnande och berikande. Ja, och det är ett perfekt sätt att varva ner efter en hektisk dag. Jag tror att jag kommer att fortsätta både läsa och meditera för att förbättra min sömn. Lektion 13. Flygplatsbokhandlar. God morgon, Anna. Jag tänkte på min kommande resa och på flygplatsbokhandeln. Jag hoppas att de har ett bra urval av böcker och tidningar. Hej John, det är viktigt. Flygplatsbokhandlar kan vara ett bra sätt att hitta något intressant för en lång flygresa. Exakt. Jag letar alltid efter romaner eller resetidningar. De hjälper till att fördriva tiden och göra resan roligare. Det är sant. Jag älskar att bläddra i tidningar om olika kulturer. De inspirerar ofta mitt nästa resmål. Jag också. Det är fascinerande att lära sig om platser medan man väntar på ett flyg. Har du en favoritgenre av böcker för resor? Jag brukar gå på thrillers. De håller mig på kanten av mitt säte och gör att flygresan känns kortare. Bra val. Jag föredrar lättsamma komedier. De lyfter mitt humör och gör resan roligare. Det är ett bra sätt att närma sig det. Har du någonsin köpt en bok på flygplatsen som du slutade älska? Ja. Jag köpte en gång en mysteriroman som jag inte kunde lägga ifrån mig. Det fick hela resan att flyga förbi. Det är fantastiskt. Flygplatsbokhandlar har ofta gömda pärlor. Det är alltid värt att kolla in vad de erbjuder. Definitivt. Jag kommer att se till att lämna lite tid att utforska innan mitt flyg. Det är ett bra sätt att börja äventyret. Lektion 14. Klättringsutmaningar. Hej Anna, har du någonsin tänkt på att klättra på klippor? Det låter som en otrolig utmaning. Hej John, det gör det verkligen. Att bestiga dessa ödsliga klippor måste kräva mycket skicklighet och mod. Vad inspirerade dig att tänka på det? Jag läste om en historisk militär operation där soldater var tvungna att klättra på klippor för att ta ut fiendens vapen. Det var fascinerande. Det låter intensivt. Att klättra under sådana förhållanden måste ha varit extremt farligt. Vad tror du motiverade dem? Jag tror att deras pliktkänsla och behovet av att skydda sina kamrater drev dem. Rädsla måste ha varit en faktor, men också beslutsamhet. Absolut. Det är intressant hur rädsla antingen kan motivera eller förlama oss. I högtryckssituationer tar vissa människor upp. Exakt. Senare rapporterade många klättrare att rädsla upphörde att vara huvudkänslan. Istället var det fokus och adrenalinet som tog över. Det är en bra poäng. Det är fantastiskt hur våra känslor kan förändras som svar på utmaningar.
Har du någonsin varit med om en sådan situation? Ja, under en tuff vandring kände jag mig nervös till en början, men när jag väl fokuserade på vägen framför mig njöt jag av upplevelsen. Det är inspirerande. Att vara närvarande kan verkligen förändra vårt perspektiv. Vilken var den mest utmanande delen av vandringen för dig? De branta partierna var tuffa, speciellt med lösa stenar. Men att nå toppen gjorde det hela värt besväret. Jag kan tänka mig. Utsikten måste ha varit otrolig. Det är en så givande känsla att klara en utmaning. Absolut. Det påminner mig om att ibland kan det leda till fantastiska upplevelser att driva igenom rädsla. Ja. Och det är också en påminnelse om hur viktigt det är att förbereda sig och vara säker under sådana äventyr. Definitivt. Rätt utrustning och planering gör en enorm skillnad för att säkerställa en framgångsrik klättring. Lektion 15. Naturens kraft. God morgon, Anna. Jag läste om ett berömt vattenfall och hur senare besökare beskrev sina upplevelser. Hej John. Det låter intressant. Vad sa de om det? Inledningsvis överväldigades många besökare av fallens rena kraft, men senare upphörde rädslan att vara den främsta känslan. Det är spännande. Vad tog över deras känslor? Förundran och beundran ersatte rädsla. De fängslades av naturens skönhet och kraft. Det är vettigt. Naturen kan vara både skrämmande och hisnande. Det är intressant hur våra känslor kan förändras i så kraftfulla miljöer. Exakt. Många fann sig inspirerade att ansluta till naturen snarare än att känna sig hotade av den. Det är ett vackert perspektiv. Det är som att naturen har ett sätt att ödmjuka oss och påminna oss om vår plats i världen. Ja. Jag tror att uppleva sådana naturliga underverk kan leda till en djupare uppskattning för miljön. Absolut. Har du någonsin besökt en plats som gjorde dig vördnadsfull? Ja, jag besökte en nationalpark med fantastiska vattenfall och berg. Det var hisnande. Det låter fantastiskt. Kände du en förändring i dina känslor när du var där? Definitivt. Jag kände en blandning av spänning och lugn, vilket är en unik kombination. Lektion 16. Att forska avning. Hej Anna, jag har funderat på hur jag kan införliva fler träningsformer i min rutin. Hej John, det är en bra idé. Du borde definitivt prova yoga. Det är perfekt för avkoppling och flexibilitet. Jag har hört mycket om yoga, men jag vet inte var jag ska börja. Vad gillar du mest med det? Jag älskar hur den kombinerar fysisk rörelse med mindfulness. Det hjälper verkligen att rensa mitt sinne och minskar stress. Det låter tilltalande. Jag skulle kunna använda lite stresslindring i mitt liv. Finns det olika typer av yoga? Ja, det finns olika stilar. Hatha yoga är bra för nybörjare, medan vinyasa är mer dynamiskt och flyter med andningen. Intressant. Jag kanske börjar med hatha yoga då. Hur ofta tränar du? Jag försöker träna minst 3 gånger i veckan. Det hjälper mig att hålla balansen både fysiskt och mentalt.